Hej igen! Nu är det vecka 30 och allting flyter på, skulle jag säga. Gillis har nu sina första dagar på förskolan. Dagis får man inte säga, har jag lärt mig. Och det känns... det känns bra det här nu. Nu börjar det bli... Det börjar finnas utrymme och plats för den nya lilla tjejen som ska komma till vår familj. Så det känns... det känns jättekul nu. Nu får vi alla det stimulit som vi behöver. Och den platsen vi behöver in för att ladda upp inför leverans av barn nummer 2. Just nu så jag tänker väldigt mycket på hur det ska bli att få en till. Jag ser ju de andra förskolebarnen som har småsyskon, som det är någon som har fått tvillingar till syskon. Det är ju... Jag inser nu att det är tufft att få tvillingar eller trillingar på som leverans nummer 2. Jag avundas inte dem, tror jag. Jag tror förvisso att det blir dubbelt och trippelt mycket kärlek, men jag tror också att det är otroligt slitsamt. Jag tänker mycket på hur den här ekvationen ska gå ihop med Gillis på dagis och lilla tjejen hemma, och jag ska kunna komma igång med mitt eget jobb. Jag är ju inte anställd längre. Nu är jag min egen. Och det är precis som när vi väntade Gillis, att ekvationen, den går inte ihop tidsmässigt. Jag får inte ihop det. Men det fick jag förvisso inte med Gillis heller, så att jag tror att vi löser det på något bra sätt. Jag tänker också mycket på... Jag har ju varit med Gillis på inskolning ett par dagar nu, och jag märker ju, det är ju skillnad biologiskt på pojkar och flickor, även fast man inte ska behandla dem olika för det. Men jag märker ju att det är skillnad. Alla pojkar på dagis, eller de flesta pojkar, de springer och slänger saker och brottas och skriker och sådär. Och flickorna, de på förskolan, nu sa jag dagis ändå. Flickorna, de är lite mer försiktiga. De vill gärna gå i klackskor och ta på sig mössor och sådär. Och det blir ju per automatik att jag faller in i någon sån stereotyp... könsroll nästan när jag bemöter alla barn. Jag säger, åh vad fin du är, säger när hon kommer med sina röda klackskor. Och sen när en kille kommer och slänger ett gosedjur i huvudet på mig, då säger jag, oj, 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 vad tufft, oj, oj. Och ja, det, jag tycker det är värt att reflektera över. Jag tar nog med mig det till nästa vecka, så sätter jag ord på hur jag tänker på hur vi ska vara hemma, eller hur jag ska vara hemma, hur jag ska agera. Ska jag ge henne en pistol, eller ska jag ge Gillis en docka, eller hur ska jag förhålla mig? Jag vill gärna vara förberedd. Gällande Bella, hennes energi har varit på topp. Hon har klarat sitt teoriprov. Hon har kört sin intensiv körskolupplägget här när hon har varit 8-5 på körskolan. Hon har tagit sitt körkort. Hon har massa energi kvar. Vi gick till och med ut och åt här igår. Så att det rullar på. Och hon har varit glad. Och frågan är då om det handlar om att hormoner och energin är på topp, eller om det är att hon bara tycker att det har varit en kul period. Det får vi se. För mig är det ganska lugnt. Jag resonerar och tänker mycket, men det är inte så mycket att hantera egentligen. Allting rullar på bra. Nästa vecka då börjar jag jobba. Gillis går på dagis själv, så att då återkommer jag från mitt kontor, så får vi se hur det ser ut. Kommentera gärna om ni har några frågor, annars så hörs vi nästa vecka.